Välkommen till minipodcasts på svenska. Här lär du dig mer om Sverige. Idag ska vi prata om en varelse från nordisk mytologi, nämligen näcken. En varelse är en fantasifigur. Och näcken är en mystisk varelse som finns vid vatten. Till exempel vid sjöar eller åar. Han sitter naken på en sten och spelar fiol. Näcken försöker lura människor att gå ner i vattnet så att de ska drunkna. Han spelar oftast på kvällarna. Så då är det extra viktigt att vara försiktig. Förr i tiden skrämde man barn med näcken för att de inte skulle gå för nära vatten och ramla i. Näcken är en gammal figur från nordisk mytologi och berättelserna finns från lång tid tillbaka. Särskilt från sagor och sånger i Norge och Sverige. Det finns liknande varelser i andra delar av Europa. Som Melusina i Frankrike, Xana i Asturien i Spanien och vattenandar i Rusalka. I Skåne kallas näcken ibland för älven eller bäckamannen. Längre norrut, upp till Uppland och Värmland, kallas han för strömkaren. Och ännu längre norrut används namn som forskar och kvarngubbe. Hoppas att du har fått lära dig mer om Sverige nu. Gillar du den här videon? Klicka på gilla-knappen och prenumerera för att få fler avsnitt. Hej då!